Idag hyrde jag ett proffs i Fortnite för 5000 kronor. För jag är verkligen sämst i spelet. Jag har inte vunnit en Fortnite-match på ungefär ett år. Så att jag tänkte att vi ska ändra på det idag. Stanna till slutet av videon så får ni se om det här verkligen var värt 5000 kronor. Och om jag kommer vinna. Okej, let's go, vi in i Fortnite. Vi ska invita den här coachen eller proet eller vad man ska kalla det. Här, Fortnite coach, let's go. Okej, kommer låt. Hallå, Fortnite proet, coachen. Tjena, tjenare. Är allting bra eller? Ja, det är bra. Är det där din riktiga röst? Ja, men det är bara, jag är bara lite hes. Lite hes, okej. Alltså, en fråga bara innan. Du är alltså ett Fortnite Pro. Jag har ändå betalat 5000 kronor, så jag hoppas att du liksom är bra. Ja, jag tjänar pengar på det här och... Du tjänar pengar? Vadå, hur mycket har du tjänat? Oj, ja, det är 50 000 per månad. På en månad? 50 000 per månad? Oh my god, okej, då förväntar jag mig att du är riktigt bra nu alltså. Ja. Okej, så jag betalar alltså 5000 kronor, då ska du hjälpa mig till en win hoppas jag. Ja, det är självklart, det fixar vi. Inga problem. Vänta, paus. Vänta. Du har samma namn som min kompis har i Fortnite. Nej, det har jag inte. Jo, min kompis heter också det där. Va? Men då, han har ju snott mitt namn då. Vänta. Är du min kompis? Är det det jag brukar spela med? Nej. Okej, strunt samma om du har samma namn. Vi kör nu. Ja, alltså jag hoppas verkligen att du kommer hjälpa mig. Vi tycker med dig så kör vi. Just det, kan ta lite längre tid för mig att komma in för jag har inte hunnit investera i en ny dator som sagt. Okej, men du tjänar 50 000 kronor i månaden och du är Fortnite Pro, men du har inte investerat i en dator. Nej, precis. Jag köper massa godis för dig istället. Köper du godis i månaden för 50 000 kronor? Ja, hela mitt rum är fyllt med godis. Oh my god, skojar du? Nej, jag kan visa sen. Okej, Fortnite-kursen, eller vad kan jag kalla dig? Vad heter du ens? Du kan kalla mig Thomas. Thomas, okej, Thomas, var ska vi hoppa någonstans? Jag har inte kommit in på Har du inte kommit in? Nej. Vad gör du, Thomas? Ja, men jag sa ju det. Jag har följt av godis i hela mitt rum, så min dator är bra. Okej, Thomas, men var ska jag hoppa? Då hoppar jag någonstans, så får du hoppa dit sen då. Ja, jag hoppar bara, kör. Alltså, jag måste bara fråga, det här känns väldigt så här skämmigt. 5000 kronor och du har inte kommit in i matchen. Nej, men jag kommer. Jag åkte in någon plats och så... landar du och så lotar du. Okej, yes, jag gör det. Jag gör det du säger, det är liksom du som är provet här. Jag gör det du säger. Yes, inga problem. Okej, om man har lite till. Okej, jag hittar så här golden chest. Är de bra, de här som är som låter på sitt? Ja, de är jättebra. Okej. Ooh, jag fick en sån här. Vad fick du? Iron SMG typ. Den här Iron SMG var inte så jättebra, men nu är i alla fall in i matchen. Okej, let's go. Jag är på väg mot dig, så ska vi fixa den här vinnen. Det ska vi göra. Akta, det är någon där! Oj, förlåt. Jag trodde det var någon där. Vad håller du på med? Vad håller du på med? Jag trodde att det var någon där. Det laggar så mycket så att jag trodde det var någon där. Men du behöver inte skrika sådär, jag blev jätterädd. Alltså, Thomas. All right, alltså Thomas, grejen är, både du och jag har noll kills nu. Det är 70, alltså ska vi inte liksom pusha eller vad händer? Vad händer? Ja, kom så ska vi pusha. Okej, vi ska ju... Vänta, det är folk här ju. Det är folk här. Kom. Ja, men jag har inget material. Ja, men strunt i det behövs inte. De är på mig. Thomas, vad händer? Det är folk här! Thomas, du ska hjälpa mig! Okej, vänta, jag löser det här, Thomas. De är på mig! Du är knockad, Thomas! Du kan inte göra någonting, du är knockad! Thomas, du ska hjälpa... Ta mig till mig, Borka, vad gör du? Vänta! Ta det lugnt! Vad sysslar du med? Jag försöker döda dem! Kom igen! Ja, knock en! Yes! Bra! Yes! Så ja! Bra! Jag dödade han! Yes! Bra! Ta mig till bootcarsen! Ja, men jag är låg! Nej, jag dog! Men vad gör du? Thomas, på riktigt! Thomas, seriöst, vad håller du på med? Du skulle vara svinbra! Du måste ge mig en till match, jag kommer inte betala 5000 kronor för det där. Ja, okej, en match till, okej? Okay? Nu ger vi hjärnet, okej? Okay? Nu ger vi hjärnet. Men Thomas, du måste förstå att du är liksom, du ska vara ett Fortnite Pro, du ska hjälpa mig. Ja, men jag hjälper på sidan av. Jag försöker allt vad jag kan. Jag kan inte prestera bra när du håller på att hetsa mig. Thomas, okay. Hör du det här låter? Det här låter inte alls bra. 5000 kronor. Ja, jag vet. Men kolla, jag försöker hjälpa dig på sidan av. Det går inte bra när du håller på och skriker och håller på. Det ena och det andra går ut från det andra örat. Det går ingen connection. Det går inte handen i handsken. Nu tänker jag att vi hoppar rakt in nu. Nu kör vi. Ja, okej?
Ja. Okej, då kör vi nästa match. Vart ska vi hoppa den här gången då? Du får nog vänta. Du får nog bara tuta och köra själv ett tag. För jag har ju bara loading screen. Du har kommit in i gamet. Sluta skratta, det inte ens kul. Jag ska investera i en ny dator. Ta det lugnt. Men jag tycker så här nu. Nu fokuserar vi på det här. Hoppa bara vart du vill. Luta, hugg material. Eller strunta i material. Det behövs inte. Materialet är ju asgrymt. Alltså det är det man behöver i fight. Nej. Du, luta, du ska få den bästa looten. Bästa. Top notch. Så jag ska ha bra loot och ingen material alltså. Exakt. Man kan klara sig med noll material. Nu håller du på att tjuta i mitt öra igen. Ja, förlåt Thomas. Okej, så du har inte kommit in alltså? Nej, det har jag inte. Men det, hoppa in, kör. Luta, få den bästa looten. Ja, nu kör vi Thomas, nu känner jag det här alltså. Så ja, bra där. Okej, vart är du någonstans? Vad gör du i luften då? Ja, jag är ju på väg ner. Ja, men du skulle ju ha lootat på allting. Du skulle ha hämtat den bästa looten till oss. Ja, men här hoppar jag ju. Okej, jag har landat nu. Jag har typ en scar eller vad det är. Jag vet inte riktigt vad det är. Det är en AR, tror jag. Ja, den är jättedålig. Det är bara att kasta ut den från inventoriet. Okej, jag har den här. Jag har en person här. Har du? Jag håller på att vinna mot han. Okej, det är bra. Vänta, jag behöver hitta loot. Jag kan inte komma annars. Oh my god, nej, jag håller på att vinna. Alltså, jag var jättenära. Oj, vänta. Oh my god, jag har typ någon så här... Hjälp till personen! Jag har en egen fight, Thomas. Thomas, jag kan inte hjälpa dig. Kom! Jag har en egen fight. Jag knockar någon. Bra du, där. Du är inte så fight. Nej, vad? Jo, men det, jag hör folk. Men, de springer kors och tvärs. Ja, men Thomas, du kan inte säga att jag ska komma om du inte är någon på dig. Skojar du med mig? Och det är folk här, Här är det, Jag sa det. Här nere. Jag skjuter han. Knocka död. Let's go. Bra där. Bra. Men alltså, det är jag som får kills i det här gamet. När ska du få kills? Jag fattar inte. Det kommer sen. Jag lovar dig. Okej. Du vet, jag är den bästa i hela min stad på Fortnite. Det ska du veta. Vadå, så vart bor du? Vart jag bor? Ja, eller får man fråga sånt kanske? Sånt håller jag för mig själv. Okej. Ja, det var kanske konstigt att fråga. Jag ber om ursäkt för det. Ja, vad hade du tänkt att göra med den informationen? Nej, men jag tänkte, du sa att du är bäst i din stad. Jag tänkte vi kanske bodde i samma stad nej, eller någonting. Nej. Jag bor i skogen. Bor du i skogen? Ja. Okej, Thomas, jag har lite bra loot. Du kan få rata min loot här. Kom och se om det här är bra, jag vill veta. Okej, det här är min shotgun, SMG och AR. Vad tycker du, är det då? Det där är jättebra faktiskt. Det är så den här gråa är typ den bästa, eller vadå? Ja, det är den bästa, den tar jättemycket damage. Så den ska du skjuta på personerna. Men jag har hört att den gråa är det sämsta i spelet. Ja, men du ska inte lyssna på de andra. Du vet, de kan inte sina grejer. Jag är ändå proffs. Du har ju anlitat mig för 5000 kronor. Ja, absolut. Thomas, jag litar på dig. Jag vill ha din 100% att du litar på mig. Ja, det gör jag. Tror bra, jag. Då har vi klarat om den biten. Okej, då är vi på samma nivå. Ja, men eftersom att vi ska vinna det här spelet, många kills och sånt där, vi kan inte hålla på att slå oss här. Vi måste väl pusha folk, eller? Nej, det ska du absolut inte göra. Kom, följ efter mig så ska jag visa. Det här brukar jag alltid. Okay, det är så här jag vinner varje game. Okej, har du en taktik? Okej. Nu förväntar jag mig något riktigt stort här. Okej, vad ska vi göra? Följ bara efter mig så ska du få se. Okej, jag är väldigt taggad. Vadå, är det någon sån här sjuk typ glitch eller något? Eller vad är det för någonting? Det kan man ju ungefär säga. Okay. Det är en glitch. Men den här får hålla tyst då. Ja, absolut. Thomas, som sagt, jag sa förut. Jag litar på dig. Jag gör faktiskt det. Alltså, jag litar på dig. Yes. Så om du kommer här. Okej. Kommer. Vänta, vi ska hoppa in i väggen typ. Eller vad? Vad menar du? Du får se. Bygg här då. Ja, så. Jättebra. Nu står vi och väntar till personerna kommer hit. Istället. Vi slipper jaga dem istället. Thomas, de kommer hit. Förlåt. Men det här kallas camping. Det är ju inte alls bra taktik. Nej, vadå camping? Vad är det för något? Det här, vi väntar ut personerna. Så de kommer till oss istället. Du ser, jag är jättesmart. Alltså Thomas, förlåt. Men det är jättedålig taktik ju. Litar du på mig? Okej, vet du vad? Okej, paus. Jag litar på dig. Så jag kommer stå här och vänta. Jag kommer göra det. Jättebra. Oj. Har du ont i halsen? Ja. Käkar för mycket godis kanske? Ja. Ja, jag kommer kasta ut en sån här grej nu här. Det är för... Nej, vad gör du? Ta det lugnt, det är för protection. Men nej, ta bort den. Nej, jag kan inte ta bort den. Nej, det är för att folk inte kan skjuta oss. Men Thomas,
Så bra. Thomas, nu förstör hela vår plan. Nu kan vi gå ut härifrån. Nu har vi förstört hela vår plan. Nu vet vi alla här vart vi är. Men vet du vad det där var? Det var att folk inte skulle kunna skjuta oss. Ja, men nu vet ju alla personer att vi är här. Ja, men alltså, har du jag syster. Men har du ens spelat Fortnite? Det verkar inte som att du fattar liksom så här grejerna. Jag förstår inte. Du ska veta att jag har spelat sen när Fortnite kom ut. Så du har spelat i typ 8, 10, 7 år eller när? Ja. Absolut, alla dagar i veckan. Ja, vadå? Hur mycket spelar du på en dag? Hur många timmar? 12 timmar. 12 timmar per dag? Ja. Oh my god, vadå? Så spelar du typ hela tiden? Ja, det är det som krävs för att kunna bli bra. Verkligen. Så om du vill bli lika bra som mig så ska du lägga ner tid på det här. Oh my god, Thomas, jag hittar någon sån här Iron Man flight. Men vad gör du där borta? Kom hit men nu. Okej, ja, jag kommer. Sluta hålla på och chatta, går ju rakt genom öra. Kolla på mig, kolla, jag har en jättebra grej, kolla. Så du, nej. Eller? Kan du droppa den där till mig? Ja, men det är min så att du vet, du kommer inte få den, men du kan få titta ja, på den. Nej. Ja, ja. Så, ja. Vi hörs på lång. Men Thomas, på riktigt, det var min. Skojar du med mig, Thomas? Va? Oh my god. Jaha, förlåt, jag trodde att jag fick den. Nej, jag såg ju innan jag droppade att du inte fick den, att det var min. Men va? Jag hörde inte, förlåt. Visst, men riktigt, förlåt. Jo, okay, men kom hit, du får den. Nej, men kom, du kan få den. Jag kommer, jag ska öppna en kista. God, Thomas, alltså du börjar... Men för helvete, kom! Jag kom! Ja. Det är personen här, ja. Vad gör du där borta? Jag kommer! Thomas, andas! Du tog min sån där grej så jag kan inte transportera mig så snabbt. Kom, vi måste dra nu på en gång. Ja. Oj, jag hittade glitchen. Det var inget. Okej, jag ska bara hugga lite material innan vi ska börja fight. Men det behöver du inte göra. Men alltså skojar, man behöver material i en fight. Nej. Du, alltså jag måste bara säga, jag får väldigt konstiga känslor. Vad? Va? Nej. Det var katten. Jag får väldigt konstiga känslor av det. Det känns inte som att du är en riktigt Fortnite-pro. Det känns som att du har skammat mig. Jag är liksom inte riktigt så här... Nej. Alltså, nu är vi tillbaka på det där spåret. Litar du på mig? Ja, jag litar på det. Men liksom, jag har 2 kills. Det är 40 kvar. Du lovade, det stod på beskrivningen att man skulle minst få 20 kills. Och jag har 2 kills nu. Men du har inte plussat på nollan där. Det gör man ju alltid. Så du ligger på 20 kills. Är det så du tänker? Ja. Alltså det är egentligen, det är faktiskt sant. Alltså jag ska inte ljuga, det är sant. Men alltså, nästa ska vi pusha folk. Är folk? Nu är det folk. Va? På riktigt? Nu är jag ärlig, nu är folk. Okej, okay, kasta den här så inte de kan skjuta på oss. Nu kan inte de skjuta på oss. Så behöver vi inte... Okej, okay, bra. Så. Kolla, skjut. Oh my god, 19! Jättebra. Du är ju jättelåg redan. Nej, jag löser det. Men Thomas, pusha inte då! Vad gör du? Jag löser det här. Inga problem. Okej, okay, vi pushar dem då. Eftersom att du gör det. Ja. Oh my god. Kom med på dem då! Nej! Vad gör du? Jag vill pusha dem, alltså... Vad gör du? Ja, men jag spelar! Jag gör som du! Kom hit nu! Det här, jag är över dem nu! Här, han är taggad, han är låg! Knock! Ja, på mig, Thomas, hjälp mig! Jag kommer! Men vad gör du? Ja, alltså... Jag får han! Du måste hjälpa till, vad gör Nej! Du? Nej, på riktigt, han var jättelåg! Åh, herregud! Men vadå? Det var ju du som ska vara proet! Du ska ha båda de här! Jag fick ju mest kills! Ja, men snälla någon! Du håller på och chattar i mitt huvud! Så det är massa oljud! Så jag kan ju inte koncentrera mig ordentligt! Thomas, ja? på riktigt, 5000 kronor för det här! Är du seriös? Ja! Oh my god, vad ovärt! Det är ju värsta scammen! Nej! Jo, det här är värsta... Jag har lurat dig hela tiden! Hej då! Lämnade han? Thomas? Thomas? Men du skojar. Han lämnade. Oh my god! Jag har varit skammad på 5000 kronor! Vänta, jag ska... Vänta, han... Vänta, Thomas, han är... Thomas? Hallå? Jag hörde dig! Ja, hallå? Ja, va? Du lämnar inte alls. Alltså, vad håller du på med? Jo, jag lämnar... Hallå? Du har inte lämnat, jag hör dig. Om du skammar mig nu, du vet att jag kommer gå till polisen och allting. Nej, gör inte det. Du kan få pengarna tillbaka. Ja, verkligen. Men jag måste bara fråga, hur kan du ha samma namn som min kompis? Hur går det ens till? Jag fattar inte. Du ska inte kunna ha samma namn som han. Skammad! Du vart precis skammad! Oh my god, det är du! Jag visste att det var du! Tack för dina 5000 kronor. Får vi skicka tillbaks då? Du vet att jag vet var du bor, va? Det där är fejkadress. Så det var du alltså, oh my god, det var du hela tiden. Ja. Tack för att du kollade på den här videon. Glöm inte gilla, glöm inte följa, det är jätteviktigt. Och glöm inte kommentera något skoj. Vi hörs i nästa video, hej då.